ATG Hopp och Talang är ju en satsning där vi har hoppryttare, dressyrryttare och fälttävlansryttare. En av dem som är med i år är Pontus Hugosson. Jajamän. Och din mentor Yogi. Hur funkar det här samarbetet? Vem vill prata först? Jag är väldigt nöjd. Vi körde ju lite här igår och red igenom hästarna och gjorde Yogis övningar. Och jag tycker det känns väldigt bra. Jag förstår Yogis tänk. Han är väldigt bra för att klara. Och, men ändå det här att du liksom tänker steget längre och verkligen utvecklar de övningarna som vi gör att, för vad vi ska göra. Så att det är riktigt, riktigt bra. Ja, det känns som det är väldigt top of the line. Vad säger du då om Pontus? Jag träffade Pontus redan i fjol för han kom över tillsammans med Hanna och Reid i England. Så vi såg varandra då och då kunde jag säga. Och dessutom så känner jag ju Pontus pappa från många år för vi red tillsammans i fälttävlan. Så nu visar jag ju min ålder riktigt ordentligt. Så det är väldigt skoj med det där sammanhanget. Men jag tror att jag känner väldigt bra att det fungerar. Och Pontus är ganska unik i sitt sätt för han har ett väldigt bra system som han har arbetat upp själv över åren. Naturligtvis tillsammans med sin pappa och det är väldigt viktigt när jag kommer in att inte stör det systemet som allaredan är där och fungerar. Dessutom så är Pontus en sån ryttare som rider väldigt mycket på instinkt och på känsla. Så att från min sida sett så är det mer om man säger man pratas vid och det blir inte sådär direkt instruktion, utan mer man diskuterar och så tittar på det och så har du tänkt på kanske göra lite grann mer så här, lite mindre så här. Sen är det ju vissa saker som man får ta tag på och säga, ja, nu får det bli så här. Vad är hans svaghet då? Har du sett någon som du tycker att han behöver? Alltså jag jobbar egentligen inte med svagheter. Nej, det vet jag. Du jobbar med styrka. Det är de sakerna som är bra som man jobbar på. Och sen är det ju givetvis saker som behöver justeras. Vi pratade redan i fjol lite grann om kanske ibland lätta sitsen lite grann mer. Och det har Pontus tagit ombord. Och igår när vi jobbade så tyckte jag han var jättefin med sin position. Just så på det sättet som han red. Sen är det ju ibland saker som man jobbar med ryttaren med. Och sen är det andra tidpunkter där det är kanske hästen som får mer koncentration. Just det. Och hästen behöver ha sin lilla utveckling på de där sidorna. Så att, men nej, ja, på det hela taget så tycker jag det fungerar bra. Men om du skulle säga, när du tittar på Pontus, jobbar ni mycket uppsuttet eller också det här management-biten? Vad tycker du Pontus? Får du hjälp med liksom alla delar? Eller? Ja, men det tycker jag absolut. Vi får ju väldigt både och eftersom att du erbjuder alltid, vad kan jag hjälpa er med? Och det är väldigt anpassat, väldigt individualiserat och det är det jag tycker det är så modernt och det är så bra. Och det är därför som du passar så bra in i ATG på Talang, för där är det exakt det vi vill ha, att vi ska jobba med ryttarna och de ska ha en sportsatsning men också skruva på detaljer. Precis, och sen är det ju så det är ju olika individuella personer hur de använder mig. Så Pontus har varit mycket mer vad tycker du om de här tävlingsplanerna, vad ska jag göra med det här? Och kanske lite mindre med videos och fram och tillbaka, men så känner vi ju varandra som tidigare med ridningen. Så, men dessutom att du har ett, för mig är det väldigt viktigt att slutändan på det här är att ryttarna känner att det här kan jag göra själv. Just det. För att det är ju den utvecklingen att de ska kunna jobba äga för sig satsningen. Själv, äga satsningen, sköta om sitt eget program. Ja, för när de är inne på banan och tävlar så kan jag inte springa sidan om. Nej, exakt. Jag är snabb, men inte riktigt så snabb. Du får ha en sån öronsnäcka. Ja, precis. Ja. Men hur ser du själv på det? Känner du själv att du har din satsning i ordning, att du får det stöd du behöver just nu? Jag är väldigt nöjd just nu. Jag tycker självklart finns det alltid saker man kan förbättra och göra. Så här. Och det är ju det som är kul. Det kommer alltid finnas någonting att göra. Men jag är väldigt nöjd med hur det ser ut. Hur saker och ting har förändrats från bara ett år tillbaka. Till nu. Och jag är väldigt glad för så mycket egentligen. Det är så mycket som gör att det är bättre nu. Och så även med träningen då, som vi har varit inne på här. Det är liksom väldigt fokuserat, det är bra. Det är mycket, liksom, det är lite nya grejer också som det som just vi har gjort. Jag har inte stött på det tidigare. Jag tycker det är helt unikt och ett väldigt bra sätt att kunna förbereda hästarna på riktigt svår terräng. Superkul. Vi ser ju såklart fram emot att följa din fortsatta utveckling på tävlingsbanor och på alla plan såklart. Och tackar för att du är så engagerad i den här satsningen. Nej, det är väldigt skoj. Jag tycker det är ett fantastiskt initiativ. Och jobba på det här viset. Och det är nästa generation. Och jag älskar att jobba med entusiastiska unga människor. Så det är jätteskoj.
Följ oss gärna på ATG Ridsport på Instagram. Där kan ni både följa ATG Hopp och Talang men också våra andra engagemang i ridsporten. Tack så mycket!